Nu är det så att det är en väldigt speciell person här kväll. Hon visade mig in i poesins värld, kan man säga. Och under den perioden så tonsatte jag en dikt av Harry Martinsson. Det är någon här som känner till honom. Ja, Lidandet heter den. Så den vill jag spela för dig. Har han en enda längtande